Unibet, det enda spelbolag som tar med sport på allvar. Tjena, mitt namn är Linn Ulfstedt och kommer från Kimura.se. Jag står här med Chris Spång, hur känns det? Wow, att få komma hem och göra comeback inför hemmapublik. Jag kunde inte skriva en bättre historia, jag är så otroligt glad nu. Jag kan hålla tårarna borta. Känns skitbra, jag visste att han var en jättetuff striker. Han har gått tiden ut med alla stående. Så jag är glad att inte han började trada och att jag fick övertag på marken. Och kunde sluta när jag får. Jag kände att jag träffade ett slag. De var inte jättehårda, men jag såg att domaren skulle komma in ifrån man inte bröt. Hur hade du förutsatt att du skulle vinna matchen? Var på det här viset eller var på något helt annat? Min coach Putte har gjort en grym gameplan för mig, så jag bara höll mig till det. Alla känslor kändes skitbra innan. Putte har varit skitgrym i det här trainingcampet. Jag tränade med Latifi i American Top Team i Miami, kom hit, körde 3 veckor på All-Star. Tack All-Star, tack American Top Team, tack Putte, Hilero och alla som har stöttat mig. Och svenska hemmapubliken, underbart. Vad är nästa steg nu då? Nästa steg är att fortsätta köra här på Scandinavian, vad heter galan? Jag är helt borta nu. Scandinavian Fight Night. Fortsättningen nu och gå match på nästa gala här. Jag är tillbaka, till slut är vi tillbaka i UFC. Men detta var comebacken, så nu ska jag bara njuta av den. Stort grattis! Tack så mycket! Unibet, det enda spelbolag som tar med sport på allvar.